när man står så här någon halvtimme efter att matchen är slut så är det klart att det är surt till tusen och att vi känner att vi är i en match där vi möter ett bra lag men är ju på intet sätt sämre om man ser till borta matchen så tycker jag vi gör en jättebra match. Andra halvlek speciellt börjar lite sisådär men får ett mål emot oss och det. Och vi har ett antal chanser i den matchen att göra det här viktiga bortamålet men lyckas inte få till det. Och sen så vet vi att vi behöver gå på med lite mer offensiv idé i den här påföljande matchen med resultatet 1-0 emot då. Och de förändringarna som jag gjorde som helhet fick väl inte en riktig sådär punch-effekt som jag hade velat. Sen går vi in i andra halvlek och gör ytterligare justeringar med att flytta fram spelare framåt i plan och tycker att vi får väl en ganska bra effekt, i alla fall initialt, och har några lägen där vi kunde ha gjort mål där vi behövde verkligen det målet. Men får inte det och då liksom då börjar de förstå vilka förändringar vi har gjort och justera sitt spel och hitta balansen i sitt spel igen. Och sen lyckas vi liksom inte riktigt mobilisera den energin igen, tycker jag, sista 25 minuter. Men nej, det är som sagt, det är tufft. Vad var det för förändringar du ville se i andra halvlek? Det såg ut som något slags 4-3-3. Ja, det var väl någon sån variant. Svårt att sätta exakta siffror. Vi hade en offensiv och en defensiv mittfältare och lite mer diamantformat skulle jag vilja säga. Mittfältet alltså. Fansen sjöng ändå på hela matchen och pratar om drömmar om guld och så vidare. Tänker du någonting kring det att nu blir det bara fokus på en sak? Ja, det är ju så. Och det är klart att då kommer vi att förstärka den inställningen och attityden ytterligare för att hänga kvar vid det här nu när det är ingenting att hämta. Det är ju bara dumt. Men jag har varit med länge i den här klubben och på det sätt som de försöker att hjälpa oss i andra halvlek är toppklass. Så det är bra och nu ska vi slicka såret här tillsammans, vi spelare och ledare och alla fans. Och sen så mobiliserar vi kraft till Elfsborg också och vidare.